God morgon. Läget? Det är bra. Du ser lugn och fin ut trots. Något stressad, men det kommer bli bra om 20 minuter. Vi gör det ut med det här. Yeah.
lite då. Både starter och målgångar här på Stora torget. Jag tänker att vi ger en varm applåd nu för ett helt gäng som ska få uppträda för oss. Det är från Onyx. Och här blir det en ordentlig gymuppvisning. Ge dem en varm applåd. Här kommer de. Stjärnorna gnistrar och glimmar. Ja. Vilken underbar dag det är här. Underbar dag. Hej! Har ni fått medaljer? Oj. Vilka fina! Det gick bra att springa, eller? Ja, ni vill inte snacka så mycket om det. Lite bra att springa, jag bara. Ja. Kul att se er! Här har vi någon som ska springa. Hej! Bremhults IK. Ja. Är du fotbollsspelare eller? Ja. Och så har du sprungit? Ja. Ja, det är ju underbart. Och medalj har du fått där också. Ja. Det är ju jättefint detta. Det är bra att vara snabb när man spelar fotboll också, va? Ja. Nu är det dags att springa här, så nu får vi inte störa för mycket här, utan nu är det... Och du kan massa andra konster. Vad? Vad sa du? Sublåser såpbubblor, det är ju jättefräckt. Får jag se en gång. Åh, vad fint. Den kommer rosa! Om lite stund så blir det som cheerleading. Varsågoda.
tittar lite. Alltså man spelar bandy utan is. Ja, man kan i alla fall pröva och göra reklam för det. Det går. Det är ingen idé att ta någon lott här. 5 lott för 10 kronor. Är det bara godis? Och på den här? Sen skulle vi vara här också, så hade jag tänkt att ha ett större tält. Det skulle vi trixa om att vi skulle komma. Vi skulle ha ett uppfyllningsnätning. Det är en viktig insats ni gör här för fotbollens fortskridande. Det är det faktiskt, och speciellt för våra ensamkommande flyktingar som får dessa skor och uppskattar det. Och för dig som är nyfiken på tider och sånt där, så kommer resultatlistor upp i vårt informationsfält som är längst ner mot gamla Handelsbanken. Där finns alla de här resultatlistorna ifrån loppen. Det som händer nu är att vi alldeles strax ska dela ut pris för sportpriserna. Vi ska få ordning så att det blir rätt och riktigt. Nu är vi framme vid nästa lagpris, och det handlar återigen om distansen 2 km. Nu är det de lag som tävlar i klassen 9-10. Och det som vann där, det är laget som heter Sjömarkens snabbaste. Här kommer. Oj, det är hela publiken som kommer. Ja, kolla, de är verkligen så många. Vad roligt. Välkomna in i mål. Välkomna upp på scen, ska jag säga. Ge dem en varm applåd. IK Ymer alltså. Kom, IK Ymer. Kom. Och så kan ni hålla upp den där i luften också som värsta vinnarna va. Yes. Och så har vi publikens jubel också. Ja, det var väl först där efter 11-12 kilometer jag kände jag hade övertaget. Och sen, det var en liten höjdskillnad där i mitten ungefär. Men jag tog in lite extra. Så jag kände att det var väl ungefär så som jag hade tänkt mig. Alltså, trött och glad och nöjd. Ja, jag är glad. Jag är mycket glad. Ja. We'll be right back.
B.B. King låt. Tack så mycket, tack så mycket. Anne hade en 28.43, så 2 sekunder sämre Katrina. Så det var väldigt jämnt. Ja, det är min personbästa. Det bästa gick i 1.30, så jag är jättenöjd. Under dröm, 1.30. Ja, och egentligen var detta lite uppdämning för Berlin Marathon som är nästa helg. Det är en snabb bana. Ja, det var verkligen. Vad siktar du på det? Jag vet inte, målet till början var 3.30, men det har redan klarat i år, så att vi får se vad det blir. Maraton för dig, inte aktuellt. Nej, men nu är det en skidåkning. Det är kul med skidor i år med VS-cupen i Ulricehamn. Var det 21, 22 januari någonting? Ja, 20 minuter. Det är en minut till start. En minut till start. Det kommer gå till så sen när det är startdags att jag räknar ner er från 10, så har ni pistolskottet och det är då vi börjar springa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Där är starten. Lycka till. Hela vägen ner. We'll be right back.
Säkert. Hela sjukhuset. Sen har vi ungefär 300 som springer kretsloppet. Ja. Så de ska ha också många. Men alla som smakar. Vi lägger bara fram på en dag. Stor applåd! Tusen tack till hjälpen med uppvärmningen. Uppvärmningen av 10 km sportet som alldeles strax drar igång. Nu är det väldigt viktigt om man som löpare har hamnat utanför start. 10 km handlar det om och det är 30 sekunder till start. Vi flyttar bort repet men ni ska ändå inte ta er längre fram. Det gör den här distansen till tidslinjen. 3, 2, 1!
handen på pokalen allihopa och så gör det som de gör när de har varit Champions League, att man liksom...